Att skaffa hund är för många svenskar en dröm. Men många hundägare oroar sig för sin hunds säkerhet. I det här avsnittet kommer vi gå igenom de vanligaste farorna för din hund och hur du gör för att skydda hunden mot dem. Alltså för hundar så finns det ju många olika hot beroende på storlek på hund och vad man använder hunden till. Men parasiter är någonting som drabbar alla hundar. Vi har både fästingar som finns upp till södra Norrland. Så det är ju lite varierande på olika ställen. Sen har vi olika maskar, inre parasiter. Och sen löss och loppor som inte är så vanligt i Sverige. Sen så har man ju också de här sakerna som kan hända en hund. Till exempel traumatiska skador. Om man har en liten hund kan den bli ihjälbiten av en större hund. Eller hundar som kommer loss och springer ut i trafiken och blir påkörda. Och sen har vi andra husdjur också. Så att vi har husdjur som kan skada hundar. Om man tänker sig en katt till exempel som busar med en hund och en klo som råkar komma in i ögat. Det finns alltså framförallt tre hot mot din hund. Parasiter, traumatiska skador och andra djur. Hur gör man då för att skydda hunden mot parasiter? Parasiter så är ju fästingar det som kan ge dödliga sjukdomar i Sverige. Vi har ju framförallt då borrelia och anaplasmos som drabbar hundar, vad vi vet. TB är ju någonting som drabbar människor, men vi har inte riktigt de testerna. Så man kan inte riktigt säga hur det ser ut på hundar och katter för TB. Det bästa man kan göra för att skydda sin hund mot fästingar är ju att använda fästingmedel. Men sen finns det också ett vaccin mot borrelia som kan skydda. Annars är det de här invärtesparasiterna, spolmask och bandmask. Och sen har vi olika hot nu som börjar komma söderifrån. Om man tänker sig hjärtmask som finns runt Medelhavet. Så ska man ut och resa med sin hund så blir det helt annat parasitskydd jämfört med vad vi har i Sverige. Nästa hot är traumatiska skador. Vad innebär det? Traumatiska skador är ju sånt som kan hända en hund. Alltså, det kan vara en bitskada eller att den blir påkörd eller att den får ett sticksår eller att någonting händer som gör en skada på den som inte var tänkt. Ett trauma, alltså en skada. Och det kan ju vara att det är vi människor som orsakar det, eller det kan vara andra djur som orsakar det, eller så kan den orsaka det genom att trampa på en glasbit eller göra någonting sånt. Nu när det är sommar och varmt, att vi ska tänka på det här med bilen och värmen. Och anledningen till att hundar klarar värme sämre, det är ju för att de kan ju inte svettas som vi människor gör. Utan deras enda temperaturreglering sker genom nosen och att de kan få ut lite värme genom tassarna. De här som har lite längre nos, då har de massor med slemhinneväck. Så när de andas in kall luft så är det ganska bra kontakt mellan blodet och luften som kommer in. Så då får de en snabb avkylning. Så det är ett av problemen för de här trubbnosiga hundarna. De har pälsen på sig hela tiden och så kan de inte reglera kylan riktigt. Och är det varm luft som de andas in hela tiden så kan de absolut inte kyla ner sig. Varje år så dör ungefär cirka 600 hundar i trafiken. En del är jakthundar som är ute och arbetar. Men trafiken är en stor dödsfälla för många hundar som till exempel kommer loss. Det tredje och sista hotet mot hunden är andra djur. Det som jag skulle vilja säga om man tittar på våra husdjur är ju katterna i sådana fall. Att katter och hundar kommer ofta överens och kan busa och leka, men sen om katten då väljer att använda sina klor i leken eller om de blir sur och slår till hunden över ögat så finns det en stor risk att man kan få in en liten klo och den kan göra stor skada för den kan tränga långt in i ögat och det märks nästan inte, men svårt att se med blotta ögat och se hur det ser ut med skadan. Men så det är det som man ska tänka sig för. Katter och hundansikten kan vara en risk. Misstänker man att en kattklo i ögat så ska man åka till veterinär så fort som möjligt. Därför att de skadorna kan göra att man annars måste kanske ta bort ögat på hunden eller att det blir bestående skador. Så där är inte mycket man kan göra själv hemma. Det som man ska tänka på när det gäller vildsvin det är också att de här betarna de ger inte så stor... syns inte så mycket skadorna. Alltså, hundar har ju ganska lös päls. Så kan man ju liksom tänka sig att om hon får in en bete så kan hon liksom, man flytta pälsen och sen kommer huden att lägga sig över skadan som finns inuti. Så att ofta kan skadorna vara värre än det som syns utanpå. I Sverige finns det drygt 800 000 hundar. Nästan alla hundar drabbas någon gång i livet av parasiter, traumatiska hot eller hamnar i konflikt med andra djur.
Men som du sett i det här avsnittet går det att skydda din hund innan någonting sker. Och om olyckan ändå är framme så finns det hjälp att få i de allra flesta fall.